Och Sonens och den heliga Andens namn. Välkomna hit till Gualövs lilla vackra kyrka denna 16:e söndag efter trefaldighet. Temat för idag, det är döden och livet. Och vi ska alldeles strax få lyssna till evangelietexten som är hämtad ifrån Johannes evangeliets 11:e kapitel. Där Jesus uppväcker sin vän Lazarus från de döda. Genom detta så bekräftar Jesus att han har makt över döden. Att han är uppståndelsen och livet. Precis som Jesus uppväcker Lazarus på den fjärde dagen. Dagen då enligt judisk tradition själen hade lämnat kroppen. Och allt hopp var ute. Så ska Jesus även uppväcka oss från de döda. Så att vi kan få leva i evighet. Tillsammans med Gud. Och alla de som har gått före oss i himmelriket. Låt oss så lyssna till evangeliet enligt Johannes 11:e kapitlet. Sedan gick hon hem och kallade på sin syster Maria och viskade: Mästaren är här och kallar på dig. När Maria hörde det steg hon strax upp och gick för att möta honom. Men Jesus hade ännu inte kommit in i byn utan var kvar där Marta hade träffat honom. Judarna som var hemma hos Maria för att trösta henne såg att hon hastigt reste sig och gick ut. Och de följde efter i tron att hon gick till graven för att gråta där. När Maria nu kom dit där Jesus var och fick se honom kastade hon sig för hans fötter och sa: Herre, om du hade varit här hade min bror inte dött. När Jesus såg hur hon grät och hur judarna som hade följt med henne också grät blev han upprörd och skakad i sitt innersta. Och han frågade: Var har ni lagt honom? De sade: Herre, kom och se. Jesus föll i gråt. Då sa judarna: Se hur mycket han höll av honom. Men några av dem sa: Kunde inte han som öppnade ögonen på den blinde ha gjort så att Lazarus inte behövt dö? Jesus blev åter upprörd och gick till graven. Det var en klipphåla med en sten för öppningen. Jesus sa: Ta bort stenen. Den döde syster Marta sa då: Herre, han luktar redan. Det har ju gått 4 dagar. Jesus sa till henne:
Har jag inte sagt dig att om du tror ska du få se Guds härlighet? De tog bort stenen och Jesus lyfte blicken mot himlen och sa: Fader, jag tackar dig för att du har hört mig. Själv visste jag att du alltid hör mig. Men jag säger detta med tanke på alla de som står här, för att de ska tro på att du har sänt mig. Sedan ropade han med hög röst: Lazarus, kom ut! Och den döde kom ut med armar och ben inlindade i bindlar och med ansiktet täckt av en duk. Jesus sa åt dem: Gör honom fri och låt honom gå. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Låt oss så be vår kyrkas förbön. Gud, du känner oss och älskar oss. Hjälp oss att ta hand om varandra och bry oss om växter och djur. Låt alla små och stora få vad de behöver. Mat, kläder och ett hem att bo i. Trösta alla som gråter. Hjälp sjuka, ensamma och rädda. Herre, vi ber för oss själva, våra föräldrar, syskon och vänner. Låt det få bli fred och rättvisa på jorden. Och hjälp dem som bestämmer mest i världen att tänka på dem som bestämmer minst. Tack Gud för att din kärlek räcker till alla. I Jesu namn. Amen. Och vi ber tillsammans den bön som Herren själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen.
Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Guds faderns och sonens och den helige andens namn. Amen.